Det en disciplinsport då. Som den gamla japanaren uppfunnen. Tog allt av japanska. Det kommer stammar härifrån. Vi kan nu. Tavla. Nu är det 8-4. Nu stäcker det. Kommer det ut tomt där reja så vill det stäcka. Nej, jag har inte scoring kommit än. Här tar det då. Jag tror inte ordlarna kommer in. Sker det inte så ölla näkt och ölla. Det kom så kast fra... Så jag kör det, men... En gamla kast i... Kanske man färdig om match. Stildan blå här, ser det ut till. Ja, Henrik vann. Henrik vann. Fölskåring gav listan, ja. Henrik vann. Ja. Så att Henrik fick kasten där. Ja. Det var flott. Ja, alltså veteranen, han... Helt för väckna veteranen. Ja, det var gott. Så det att det Ja. Så gott kast. Och vinnare är Henrik Johansson. Nästa kapping i skrån är finalen i hemmaslide i bordtennis, men Iron är hejersmästerhandan till kvinnorna i Arlington. Det är 2 mot 1 och 1 mot 2 fortsätter, ja. När man skontar sig innan prata sista. Nog så kött går ser. Jag kan Marsten han har gjort fälla och Siggebjörn är ju sånt där gjort fälla. Skjuter jag vill på rockrotan för det. Ja. Ja, det kan inte ta in något annat så. Bergast ölen ett tätchen då. Här är minjen halvan blott nu Siggebjörn Norskor att kom in sen listan. Ja. Han var rönna pröva mer. Han backar bara. Annars har han inte låt att halta i böjen och så han tog böjen i här. Det vill slå halta bara 5 sekunder. Hvis du kan ner halta ta böjen så det 5 sekunder så måste göra kost innan att röna kasta. Så bara helt 5 sekunder så är det för straffpoäng. Så för han ja, han fick ett på för det. Han fick han origin. Ja. Här vi är on the distance. Ja. Alltså jag kan Martin Dawson vinner ser bronsfinalen. Ja, det var gott kassan. Här han fick han runt och han runt jag kom i brick för Siggebjörn och men det är full scoring alluga var shot Ricker i snämmer vi vanliga som matchen och bara nämna första här. Han röna kom här så runt och koran. Ett så fram men tog fart på full scoring alluga då. Och Tyree Hickast. Jakob Paul Christiansen ur Sunda Jodefälla och Hjalmar Johansen Eisner ur Sunda Jodefälla. Ja, 2 konkurrenter ur Sunda Jodefälla. Ja, här är det spännande. Öla spännande. Är öla spänt på den där. Tar det vänjer vi alla samman och tar det öla jämn runt vänjning. Så. Här kan allt ske. Ja. Ja. Tar känna någon annan. Öla väl. Ut kan vi förskvälta men det var inte. Tar det då. Tar ju bara i finalen så. Jag kan potla han prövar att synda mer än Hjalmar än. Hjalmar kanske boja efter drött och lötne. Och kommer väl vi.
Det är strävat att det är så jävnare. Luta tungt. Tar bra taktik och tar lika som är inte alltså varierar ju då det är faktiskt öle gott ju då. Ta pröva forskjellige slöa kast men målparsen han har alla den ett målspel så Men det är så inte stig kommer. Nej, inte stig. Det var liksom bättre kontroll när vi ska det halda det bara i väl. Ta halda. Ja, här halda det bara i 5 minuter. Ja, det halda jag tar bara i öle var 4 tar det väl. Mont Lucas jag kan bara klä. Man klättar så tjö att han blir vi finner en scoring men det halt inte att det kan vara att ta det för Tommy Janne att han fick att kåka. Ja, landet. Det var Det kan ska höja. Nu måste jag. Nu tog in. Det att Jenna. Att ta touch sekunder efter så ska också ske. Här sätta. Jag kan få man. Att det är svårt på korsvia från Öla avstånden. Här vi där senare ett hänst mot Cornelius runt och så säger nu touch sekunder efter. Nu ska också ske. Ja. Att det är så jag kan potla Lars bättre än Hjalmar och det. Att det var ett Tomonaga han läntar ut pointar lite någon. Det som vi kallar först för att flickvande japaner. Flickvande japaner. Ja. Ja. Att det är flott. Ja. Ja, så går. Han går pointar. Så Mondo och Joto och i botten minus 3,5 kilo. Sölvi Vinter Olsen utlagt i Antar och bronsa till Henrik Johannesen Hamnar Jordefälla och Egman Markendalsen som läs Hamnar Jordefälla. Silver till Hjalmar Johannesen som tar Jordefälla och guld till Jakob Paul Christiansen Eisen som Jordefälla.